Hej och välkommen till en video på min kanal. Idag är jag med min kompis Elliot. Hej! Och idag ska vi visa musikgrejer. Och här är min hand. Det här är ett så vi kan tilldelas. Vi visar inte allt. Okej, Lud, vi kan börja visa sin. Här har vi en mikrofon. Den ska vi inte sjunga på så ni vet. För det kan låta för mycket. Ja. Här har vi den då. Och gott nytt år och glad påsk. Det låter väldigt mycket. Glad påsk. Det är inte påsk som du vet. Här är den, det är lite silver och så. Ludvig, kan du gå och hämta nästa grej? Så vadå, trumma? Nej, du kan ju inte ta med trumma. Men då kan jag visa dem man trumma med. Vänta! Jag kan ju ta med skönen också. Här är en elgitarr. Till alla tittare, om ni undrar vad det här är. Ni kanske säger så här, vad är det här? Det är en elgitarr som jag har. Man kan spela många riff på den. Man kan spela en del hårdrocksriff. Kan du spela på den? Ja visst. Gärna. Så han ska bara ändra lite så länge kan vi prata här. Bla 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 bla. Jag ska sätta på metal, för det är hårdrock. För de flesta gillar ju hårdrock här i Sverige. Okej. Och så kan vi ju... Sluta! Okej, men det går inte att stänga av. Och så kan vi ju visa nästa grej. Okej. Nu får Ludvig ta något, eller jag kan ta något. Jag kanske kommer radera den här från YouTube, jag vet inte riktigt. Radera från YouTube? Ja, jag kan radera, men jag tror inte det. Ja, för såklart du inte ska radera. Men dessutom på fredag nästa... Eller nej, inte nästa fredag. På fredag ska jag göra en livestream. Mm. Och det vet Elliot. Och nu ska jag visa dig. Här har han här kan ser inte mig. Man ser bara mitt huvud. Uh-huh. Här har han sina trummor. Här är en cymbal. Fast jag har ingen så crash. Man ser inte cymbalen. Lyft upp den här cymbal. Men jag har ingen crash cymbal. Och här har jag lite trummor. Gud, banka med händerna. Ta här är en, kolla här. Om du tar ner lite. Här är en fottrumma. Om du kan kolla här. Det låter så här. Och här har vi en till trumma. Fotsymbol. Här är vi en annan symbol. Man kan göra så här om ni kollar på pinnen här uppe. Man ser inte pinnen. Så. Så. Och som ni vet så tycker Elliot väldigt mycket om musik. Ni vet det. Nej, det gör jag inte som ni vet. Nej, du gör du visst det. Jag ska slå kameran. Vi kanske ska säga hej till Gollum. Och ni vet en sak, när jag gör så här i mina videos, hej allesammans och välkomna till min video! Nej, jag ska bara skoja. Hej och välkomna till en video. Det är för att, men vad ska man annars säga? Man kan inte säga, hej sådana dumma tittare och välkomna till min YouTube-kanal. Har vi några mer grejer vi ska visa? Ja. Och då kan du hämta den. Den här behöver jag visa. Det behöver vi inte visa. Nej. Vi har bilbana fast det är inte musik. Nej, men... ni vet det. Men, oj, jag undrar vad det är för ställe. Nej, vänta, vi pausar. Så nu är vi tillbaka. Och nu ska vi göra... Han var tramsa som vanligt. Nej! Vi är tillbaka i en ny del. Ja. Nej, det är vi inte. Okej. En grej till kan vi visa. Får jag om den? Nej. Nej, en grej till kan vi visa. Till exempel här har vi en robotmikrofon som man kan sjunga i. Och här! Halleluja! Och här har vi också en pistol. Då vill vi visa vapen. Det är för att vi inte hade något annat att visa. Här har vi den här med. Halleluja! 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 Men vänta, om du är tyst kan vi säga hej då nu. Hej då!